cykel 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 snabbt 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 låg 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 nu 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 lära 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 kock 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 mycket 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 björn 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 fläsk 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 mat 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 cykel cykel snabbt snabbt låg låg nu nu lära lära kock kock mycket mycket björn björn fläsk fläsk mat mat fabrik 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 glädje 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 skal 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 flyga flyga flyga
Flyga. Slips. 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 Skriva. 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 Fråga. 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 Håll. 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 Ha. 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 Göra. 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 Fabrik. Fabrik. Glädje. Glädje. Skal. Skal. Flyga. Flyga. Slips. Slips. Skriva. Skriva. Fråga. Fråga. Håll. Håll. Ha. Ha. Göra. Göra. Farfar. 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 Kjol. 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 Fröken. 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 Anlända. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Baseball. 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 Klocka. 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 Läsa. Läsa.
Läsa. Läsa. Törstig. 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 Runt. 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 Farfar. Farfar. Kjol. Kjol. Fröken. Fröken. Anlända. Anlända. Tycka om. Tycka om. Baseball. Baseball. Klocka. Klocka. Läsa. Läsa. Törstig. Törstig. Runt. Runt. Hemlighet. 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 Galen. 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 Tandläkare. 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 Brorsan. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Sjuk. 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 Läsa. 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 Knä. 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 Delfin. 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 Hemlighet. Hemlighet. Galen. Galen. Tandläkare.
Tandläkare. Brorsan. Brorsan. Njut av. Njut av. Ha på sig. Ha på sig. Sjuk. Sjuk. Läsa. Läsa. Knä. Knä. Delfin. Delfin. Grön. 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 Träffa. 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 Bröst. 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 Ansikte. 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 Häst. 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 Grå. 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 Gul. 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 Hund. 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 Chef. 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 Par. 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 Grön. Grön. Träffa. Träffa. Bröst. Bröst. Ansikte. Ansikte. Häst. Häst. Grå. Grå. Gul. Gul. Hund. Hund. Chef. Chef. Par. Par.
Låna. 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 Sluta. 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 Mage. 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 Hål. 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 Hud. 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 Döda. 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 Måltid. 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 Linjal. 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 Levande. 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 Närvarande. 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 Låna. Låna. Sluta. Sluta. Mage. Mage. Hål. Hål. Hud. Hud. Döda. Döda. Måltid. Måltid. Linjal. Linjal. Levande. Levande. Närvarande. Närvarande. Ärta. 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 Lång. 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 Dotter. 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 Sväng. Sväng. Sväng.
Sväng. Lögn. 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 Billig. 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 Falla. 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 Moster. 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 Mänsklig. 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 Lektion. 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 Ärta. Ärta. Lång. Lång. Dotter. Dotter. Sväng. Sväng. Lögn. Lögn. Billig. Billig. Falla. Falla. Moster. Moster. Mänsklig. Mänsklig. Lektion. Lektion. Vilja. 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 Simma. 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 Väska. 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 Svår. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Orm. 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 Elefant. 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 Bra. Bra.
Bra. Bra. Vakt. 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 Innan. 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 Vilja. Vilja. Simma. Simma. Väska. Väska. Svår. Svår. Tvärs över. Tvärs över. Orm. Orm. Elefant. Elefant. Bra. Bra. Vakt. Vakt. Innan. Innan. Kropp. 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 Fot. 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 Äta. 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 Steka. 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 I. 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 Lyssna. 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 Tand. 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 Kanin. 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 Ringa. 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 Rösta. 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 Kropp. Kropp. Fot. Fot. Äta.
Äta. Steka. Steka. I. I. Lyssna. Lyssna. Tand. Tand. Kanin. Kanin. Ringa. Ringa. Rösta. Rösta. Öga. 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 Hög. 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 Fotboll. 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 Kust. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Ris. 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 Hata. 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 Vatten. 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 Trädgård. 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 Schema. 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 Öga. Öga. Hög. Hög. Fotboll. Fotboll. Kust. Kust. Känna till. Känna till. Ris. Ris. Hata. Hata. Vatten. Vatten. Trädgård. Trädgård. Schema. Schema.
Ledsen. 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 Bomba. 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 Stark. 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 Skede. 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 Flytta. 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 Skjorta. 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 Får. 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 Penna. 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 Bakåt. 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 Stå. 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 Ledsen. Ledsen. Bomba. Bomba. Stark. Stark. Skede. Skede. Flytta. Flytta. Skjorta. Skjorta. Får. Får. Penna. Penna. Bakåt. Bakåt. Stå. Stå. Ben. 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 Baka. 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 Äpple. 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 Stövlar. Stövlar. Stövlar.
Stövlar. Ut. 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 Lätt. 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 Kläder. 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 Mormor. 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 Tärningar. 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 Våt. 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 Ben. Ben. Baka. Baka. Äpple. Äpple. Stövlar. Stövlar. Ut. Ut. Lätt. Lätt. Kläder. Kläder. Mormor. Mormor. Tärningar. Tärningar. Våt. Våt. Blå. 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 Nötkött. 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 Frånvarande. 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 Fjäril. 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 Dörr. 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 Besök. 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 Punkt. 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 Tillbaka. Tillbaka.
Tillbaka. Tillbaka. Passera. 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 Ung. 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 Blå. Blå. Nötkött. Nötkött. Frånvarande. Frånvarande. Fjäril. Fjäril. Dörr. Dörr. Besök. Besök. Punkt. Punkt. Tillbaka. Tillbaka. Passera. Passera. Ung. Ung. Skära. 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 Ful. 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 Gaffel. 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 Bröd. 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 Seger. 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 Räkna. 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 Groda. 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 Kall. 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 Ägg. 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 Djur. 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 Skära. Skära. Ful. Ful. Gaffel.
gaffel, bröd, bröd, seger, seger, räkna, räkna. Groda. Groda. Kall. Kall. Ägg. Ägg. Djur. Djur. Tacka. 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 Jobb. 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 Sur. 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 Sylt. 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 Resten. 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 Kör. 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 Varm. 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 Ensam. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Sälja. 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 Tacka. Tacka. Jobb. Jobb. Sur. Sur. Sylt. Sylt. Resten. Resten. Kör. Kör. Varm. Varm. Ensam. Ensam. Använda sig av. Använda sig av. Sälja. Sälja.
Kontanter. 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 Hjälte. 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 Följ. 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 Fattig. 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 Get. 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 Blåsigt. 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 Häftigt. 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 Kniv. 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 Lärare. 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 Mygga. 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 Kontanter. Kontanter. Hjälte. Hjälte. Följ. Följ. Fattig. Fattig. Get. Get. Blåsigt. Blåsigt. Häftigt. Häftigt. Kniv. Kniv. Lärare. Lärare. Mygga. Mygga. Så. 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 Borsta. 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 Tillsammans. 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 Anka. Anka. Anka.
Anka. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Resa. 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 Mode. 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 Mus. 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 Prata. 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 Torr. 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 Su. Su. Borsta. Borsta. Tillsammans. Tillsammans. Anka. Anka. Ha kvar. Ha kvar. Resa. Resa. Mode. Mode. Mus. Mus. Prata. Prata. Torr. Torr. Mot. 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 Tror. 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 Bra. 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 Gruta. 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 Gammal. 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 Dålig. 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 Tala. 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 Snabb. Snabb.
snabb snabb hoppas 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 inbjudan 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 mot mot tror tror bra bra gryta gryta gammal gammal dålig dålig tala tala snabb snabb hoppas hoppas inbjudan inbjudan ha sönder ha sönder ha sönder ha sönder ner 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 frukost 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 suddgummi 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 gifta sig gifta sig gifta sig gifta sig förstå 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 rädsla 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 lära sig lära sig lära sig lära sig studerande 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 hungrig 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 ha sönder ha sönder ner ner frukost
Frukost. Suddgummi. Suddgummi. Gifta sig. Gifta sig. Förstå. Förstå. Rädsla. Rädsla. Lära sig. Lära sig. Studerande. Studerande. Hungrig. Hungrig. Mjölk. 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 Fisk. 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 Drake. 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 Enorm. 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 Volleyboll. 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 Tidigt. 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 Fånga. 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 Samla. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Klassrum. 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 Mjölk. Mjölk. Fisk. Fisk. Drake. Drake. Enorm. Enorm. Volleyboll. Volleyboll. Tidigt. Tidigt. Fånga. Fånga. Samla. Samla. Stanna kvar. Stanna kvar. Klassrum. Klassrum.
Brun. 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 Sax. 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 Målning. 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 Avsluta. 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 Steg. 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 Smutsig. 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 Spela. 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 Jaga. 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 Dryck. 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 Mun. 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 Brun. Brun. Sax. Sax. Målning. Målning. Avsluta. Avsluta. Steg. Steg. Smutsig. Smutsig. Spela. Spela. Jaga. Jaga. Dryck. Dryck. Mun. Mun. Köpa. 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 Av. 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 Väder. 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 Studie. Studie. Studie.
Studie. Gråta. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Göra. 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 Behöver. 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 Godis. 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 Byta. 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 Köpa. Köpa. Av. Av. Väder. Väder. Studie. Studie. Gråta. Gråta. Skaffa sig. Skaffa sig. Göra. Göra. Behöver. Behöver. Godis. Godis. Byta. Byta. Hård. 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 Tallrik. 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 Kärlek. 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 Fylla. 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 Myra. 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 Rena. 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 Säga. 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 Koka upp. Koka upp.
Koka upp. Koka upp. Springa. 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 Katt. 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 Hård. Hård. Tallrik. Tallrik. Kärlek. Kärlek. Fylla. Fylla. Myra. Myra. Rena. Rena. Säga. Säga. Koka upp. Koka upp. Springa. Springa. Katt. Katt. Igen. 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 Ursäkt. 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 Svart. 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 Axel. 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 Dröm. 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 Söt. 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 Familj. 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 Ge. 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 Arm. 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 Kök. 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 Igen. Igen. Ursäkt. Ursäkt. Svart.
svart axel axel dröm dröm söt söt familj familj ge arm arm kök kök räv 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 lim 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 vild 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 kolla på kolla på kolla på kolla på öra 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 efter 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 förmögenhet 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 skicka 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 leva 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 middag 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 räv räv lim lim vild vild kolla på kolla på öra öra efter efter förmögenhet förmögenhet skicka skicka leva leva middag middag
Skog. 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 Tå. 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 Meddelande. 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 Kyckling. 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 Läkare. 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 Barberar. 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 Klocka. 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 Tå. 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 Färsk. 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 Strumpor. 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 Skog. Skog. Tå. Tå. Meddelande. Meddelande. Kyckling. Kyckling. Läkare. Läkare. Barberar. Barberar. Klocka. Klocka. Tå. Tå. Färsk. Färsk. Strumpor. Strumpor. Se. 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 Stolthet. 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 Dal. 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 Smörgås. Smörgås. Smörgås.
Smörgås. Klar. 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 Brandman. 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 Vänta. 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 Byxor. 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 Betala. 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 Kontrollera. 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 Se. Se. Stolthet. Stolthet. Dal. Dal. Smörgås. Smörgås. Klar. Klar. Brandman. Brandman. Vänta. Vänta. Byxor. Byxor. Betala. Betala. Kontrollera. Kontrollera. Färg. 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 Långsam. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Fängelse. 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 Sätta. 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 Lila. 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 Näsa. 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 Dö. Dö.
Dö. Dö. Mor. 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 Kort. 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 Färg. Färg. Långsam. Långsam. Ring upp. Ring upp. Fängelse. Fängelse. Sätta. Sätta. Lila. Lila. Näsa. Näsa. Dö. Dö. Mor. Mor. Kort. Kort. Gris. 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 Ljuv. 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 Tumme. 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 Leende. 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 På. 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 Sitta. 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 Golv. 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 Dra. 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 Bakom. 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 Tunn. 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 Gris. Gris. Ljuv. Ljuv. Tumme.
Tumme. Leende. Leende. På. På. Sitta. Sitta. Golv. Golv. Dra. Dra. Bakom. Bakom. Tunn. Tunn. Komma. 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 Mynt. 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 Jacka. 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 Vän. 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 Minne. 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 Tjock. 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 Examen. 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 Stol. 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 Växla. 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 Svag. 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 Komma. Komma. Mynt. Mynt. Jacka. Jacka. Vän. Vän. Minne. Minne. Tjock. Tjock. Examen. Examen. Stol. Stol. Växla. Växla. Svag.
Hitta. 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 Kvinna. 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 Beröm. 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 Måla. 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 Små. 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 Post. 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 Botten. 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 Skrika. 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 Skrivbord. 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 Muskel. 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 Hitta. Hitta. Kvinna. Kvinna. Beröm. Beröm. Måla. Måla. Små. Små. Post. Post. Botten. Botten. Skrika. Skrika. Skrivbord. Skrivbord. Muskel. Muskel. Höger. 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 Hacka. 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 Ny. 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 Arg. Arg. Arg.
Arg. B. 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 Hatt. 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 Sjuksköterska. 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 Hjälp. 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 Prova. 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 Farbror. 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 Höger. Höger. Hacka. Hacka. Ny. Ny. Arg. Arg. B. B. Hatt. Hatt. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Hjälp. Hjälp. Prova. Prova. Farbror. Farbror. Dyr. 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 Bro. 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 Förlåt. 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 Vegetabiliska. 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 Sjunga. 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 Lejon. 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 Ko. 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 Peppar. Peppar.
peppar peppar dansa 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 bära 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 dyr dyr bro bro förlåt förlåt vegetabiliska vegetabiliska sjunga sjunga lejon lejon ko ko peppar peppar dansa dansa bära bära oroa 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 både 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 promenad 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 bära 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 rök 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 nacke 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 socker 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 sköldpadda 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 hoppa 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 tryck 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 oroa oroa både både promenad
promenad, bära, bära, rök, rök, nacke, nacke, socker, socker, sköldpadda, sköldpadda, hoppa, hoppa, tryck, tryck, ton, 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 bok, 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 stor, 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 stor. Anteckningsbok, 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 ön, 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 ön. Skratt, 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 älskling, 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 älskling. Tvätta, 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 runda, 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 runda. Blåsa, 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 ton, ton, bok, bok. Stor, stor, anteckningsbok, anteckningsbok, ön, ön, skratt, skratt. Älskling, älskling, tvätta, tvätta, runda, runda, blåsa, blåsa.
polis, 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 blomma, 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 blomma. Sova, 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 sova. Potatis, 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 potatis. Armbåge, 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 armbåge. Bild, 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 bild. Blod, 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 blod. Växa, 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 växa. Gå, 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 gå. Gym, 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 gym. Polis, polis, blomma, blomma, sova, sova, potatis, potatis. Armbåge, armbåge, bild, bild, blod, blod, växa, växa. Gå, gå, gym, gym,